Nej, det tror jag inte. Klar nu, pappa. Då kollat oljan. Oh. Vattnet, oh. Däckarna, oh. Batteri, oh. Ljuset, oh. Framvagnen, oh. Bromsarna, spindelleder, oh. Rosten, oh. Koldioxidhalt. Oh. Han går igenom besiktningen idag. Ja, det gör han, pappa. Han har inga intressen för bilar alls. Han får leva på sig med en rem, vet du. Hur gammal är han? Han är 71, vet du. Ska han konfirmeras nu, så det är otroligt. Nej, jag begriper mig inte på dagens ungdom, Roy. Inga intressen alls. Fullständigt noll. I den åldern hade jag ju kört slut på 3 moppar en Honda, vet du. Ja, men det var ju du det, Turbo. Ja. Vad säger du själv då, Junior? Nu när du ska konfirmeras. Önskar du ingenting då, eller? Jo, pappa har lovat mig att jag ska få en present när jag konfirmerar mig. För det är det största som hänt mig. Vi har talat om moppe som jag kan trimma. Vi har talat om bilar varenda timma. Allt som pappa tycker är bra, men inte det jag helst vill ha. Jag vill ha en syn, farsan, jag vill ha en syn. När jag konfirmerar mig. Jag vill ha en syn, farsan, jag vill ha en syn. När du gratulerar mig. Hör du själv, det är inga intressen alls. Alltså, han skulle bli till en ny Håkan Carlqvist. Får han någon sylt eller? Ja, jag har allt köpt igen. Om jag ställer in rätt så låter han precis som en Maserati. Nej, nu får jag en hamburgare. Ja, hej med dig, hej.